Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i kvällens tiondelopp. Invändigt favoriten ett standardrib som försöker att försvara ledningen. Här kommer nummer 7 Prima Nova och tar täten. Galopp för 6 Padoka Dream. Galopp 5 Mr. Settos. Galopp i starten 2 Tutsi. Nummer 7 Prima Nova leder före ett standardrib. Som tredje häst nummer 3 Tom T-Hall. Lucka till fjärde hästen 4 Prins FP. Diskad nummer 5 Mr. Setos Håkan K. Persson. Som fjärde följer nummer 4 Prins FP Romsås. Sedan som femte nummer 12 Toio Gillback 500 meter på 17,6. Långt ner i kön. Som sjunde häst på innerspår. 10 Serre Dream. I klar ledning där framme nummer 7 Prima Nova som följs av ett standard rib. Kort lucka till tredje hästen 3 Tom T-Hall. Strax upp för passering 1000 meter först i andra spår. En bit ner i kön avancerar 11 Veni Vidi Vici Karsk varvet på 19,0. Då går nummer 3 Tom T-Hall ut först i andra spår inför slutrundan. Ger andra utvändigt till 8 Dries Boitensorg. Tredje utvändigt för nummer 6 Padoka Dream. Som fjärde häst i andra spår, allra sist i andra spår, nummer 11 Veni Vidi Vici Karsk. Ut på den sista bortre med nummer 7 Prima Nova i ledningen har nummer 3 Tom T-Hall på utsidan. Ryggledaren favoriten ett standardrib, andra utvändigt 8 Dries Boitensorg. 1500 meter 18,5. Tredje utvändigt 6 Padoka Dream. Tredje invändigt nummer 4 Prins FB Romsås. Galopp nu för 8 Dries Boitensorg. Vi har dem i slutsvängen drygt 400 meter kvar. Attack i tredje spår kommer nu från 6 Padoka Dream. I täten nummer 7 Prima Nova som har 3 Tom T-Hall utvändigt via tredje spår. Försöker 6 Padoka Dream i rygg på ledaren favoriten 1 standard rib. Då ska det avgöras mindre än 200 meter kvar. Nummer 1 standard rib ner på stretchen. Men det är 7 Prima Nova som leder. Här kommer 1 standard rib. 7 Prima Nova, 1 standard rib. 7 Prima Nova med grepp mot mål. Nummer 7 Prima Nova. Resultat lopp 10 V3 2.
Här segrade nummer 7 Prima Nova och Stefan Söderqvist före 1 Standard Rib Björn Goop och 3 Tom T Hall Mimmi Elvstrand. Ordningsföljd 7-1-3. Segrande Prima Nova är uppfödd av Hans Adler och Carl Johan Wengefelt, ägd av Sulans Trav AB Nossebro, tränad av Hans Adler och körd av Stefan Söderqvist. Och nu har vi båda dessa herrar i vinnarcirkeln. Det är dags för prisutdelning. Varsågoda. Och så blir ägaren och tränaren komma upp också och ta emot sitt pris. Tackar. Kan ni krypa lite närmare varandra så. Gratulerar. Tack så mycket. Vad sa du till Stefan inför loppet? Ja, jag sa försökt ta ledningen och sett kvar. Vad tänkte du då? Nej, det var klart att jag skulle prova på det, och det kändes väl i provstarten att hon var ganska rapp, så att då steg förhoppningarna till det. Ser att hon har stänknät på sig. Är hon bättre än hon går i ledningen, tror du? Ja, jag har haft det på henne hela tiden, men hon har verkat bra i ledningen. Hur kändes det 500 kvar? Ja, då kändes det jättebra, och det gjorde det väl hela vägen i och för sig, men jag hade gott om krafter kvar då. Tyckte du hon såg ut med mål? Ja, jag såg inte så mycket när jag stod där borta, men jag förutsatte att hon vann det. Ja, hon vann som sagt, ja. Vinner hon fler lopp? Det är ett lopp kvar. Du får fråga tränaren här. Design Ribby nästa. Ja, går hon felfritt så har hon bra chans. Är det spets med den också som är körordnad? Ja, han kör nog ett eget bevåg där. Det var härligt med en dubbel. Vadå? Var härligt med en dubbel. Ja, inte fel. Inte fel. Grattis. Tack. Stefan Söderqvist, Hans Sulan Adler, Prima Nova. Här segrar flera nu Prima Nova, tränad av Hans Adler, körd av Stefan Söderqvist.